Jag har aldrig riktigt gått i de tankarna. Jag trivs ju väldigt bra där jag är i nuläget och har jättebra position och jättetrevliga kollegor. Så jag har väl aldrig riktigt tänkt långsiktigt att vart skulle jag kunna ta vägen efter det här, eftersom det är så pass bra jobb och det passar mig så himla bra. Förskollärare från början och sen har jag vidareutbildat mig till lågstadielärare. Jag hade varit förskollärare ungefär i 20 år tror jag. Det var väl mer en slump kanske att det blev så. Jag började, fick jobb på lågstadiet som förskollärare. För det var, jag har ju varit ett bristyrke ganska länge. Och sen så blev det så att jag läste lite vidare då för att få den kompetensen. På Leksand Sommarland och sen så över sommaren. Och sen så åkte jag hem till Mariestad, började jobba på hotell och sen även dagis. Och sen tröttnade jag på det, så då åkte jag till London och började jobba som au pair. Som jag ska jobba några månader nu och sen så ska jag hem igen. Jag har tröttnat på det mer. Ja. Så jag vill göra något nytt, något kul, men jag vet inte riktigt vad. Ja, alltså, jag har jobbat inom nyhetsmedia i princip hela mitt liv. Och sedan så när man går i pension så behöver man göra någonting annat. Och då hittar jag lite nya grejer att pyssla med som jag höll på med fram till strax efter 70. Och nu har jag fått en möjlighet att jobba som vikarierande slöjdlärare på en skola här i Stockholm under vårterminen som kommer. Jag har bott i Sverige nästan 10-11 år. Jag har jobbat på Samhall, jag har jobbat i städning, bara praktiken. Sen säger jag tyvärr vi har inga jobb, tyvärr vi har inga plats, tyvärr. Men bara, alltså jag har nu, jag har gjort utbildning för taxichaufför. Jag har gjort tre provet. Logistik och karta och säkerhet. Nu är kvar bara uppkörning och jag har kontakt med en företag, IK Taxi i Umeå. Alltså jag tänker att vad ska jag göra? Det går inte, men jag är gammal, 42 år gammal. Jag kan inte göra bara praktiken. Det går inte. Men jag tror att det beror på att man är väldigt osäker. Man vill inte lämna det säkra för att samhället är ju väldigt tufft idag. Och lämnar du ett jobb, alltså, du har ju väldigt få garantier för att komma in igen, va? Och hamnar du utanför. Och det tror jag är det som skrämmer väldigt många. Och det man kan läsa om allt för ofta. Att människor hamnar utanför systemet. Och så går man där, har inga möjligheter att försörja sig. Ja, man vill väl jobba med någonting man trivs med. Det är väl liksom målet. Och anledningen till att folk kanske stannar kvar är för att de har den här tryggheten. De känner att vart skulle jag ta vägen? Om man då väljer att säga upp sig, då står man ju otrygg helt plötsligt. Rent spontant så tror jag att det beror på trygghet. Att man kommer in i rutin och man bara, nej men det här är lugnt. Jag trivs, fast jag kanske inte mår, eller är lycklig, men jag trivs. Det är en trygghet. Man vet vad man drar, men man vet inte vad man får.